Hej! Mitt namn är Jonas Almeling och jag jobbar för Venture Camp. Det gör jag för att jag brinner för entreprenörskap. Att träffa unga, hungriga, kreativa människor som vill förverkliga sina idéer och starta företag är oerhört stimulerande. För det är det Venture Camp handlar om. Att förverkliga sina drömmar och att starta företag. Genom att tävla i Venture Camp så får du den hjälp och den rådgivning som du behöver för att starta ett bärkraftigt och hållbart företag. Oavsett om det är en kvartersbutik du ska starta eller om det är nästa Microsoft, så är den feedback och handledning som du får ovärderlig. Att du sedan kan vinna ett par hundratusen i prispengar, det är en ganska bra bonus. Så om du vill starta företag, ställ upp i Venture Camp. Du har allt att vinna och inget att förlora. Hoppas vi ses. Lycka till!